Tjänare, Stefan här. I den här filmen så ska vi byta hydraulpump på den här Valtran. Och det här är en film som jag har producerat tillsammans med Olsson Parts i vårt betalda samarbete. Och hydraulpumpens placering, den är längst bak i traktorkroppen. Och här har vi då en löstagbar klump. Det man ofta kallar för ryggsäcken. Och den behöver vi ta lös för att komma åt och byta pump. Och för att ta lös den här klumpen så behöver man först demontera hydrauluttag, lite elkabel, någon hydraulledning och även lyftcylindrarna till lyftarmarna. Och det här har jag redan gjort för att ni där hemma ska slippa vänta. Men en sak man bör tänka på när man tar lös hydraulcylindrarna, det är att man hindrar de här armarna för att gå ner för långt. För då kan de skada givaren som sitter här på framsidan. Och det här kan man ju göra på olika sätt förstås. Jag valde att ta en av de övre tapparna till hydraulcylindrarna och föra in den ifrån insidan så här. Så att den tar i godset där. Och då går de inte hela vägen ner. Och när det är gjort och man har släppt på hela skruvförbandet som håller i det här, då är det dags att ta lös. Och jag har ju valt att ta ett motorstativ och bulta fast här. För då går det alldeles utmärkt att på ett slätt och fint golv dra lös det här. För att när man sedan har utfört arbetet skjuta tillbaka det. Och vill man inte använda sig av det här systemet, då går det alldeles utmärkt att fästa en lyftuggla eller liknande i oljepåfyllningshålet. Och så kan man lyfta med en travers eller vad man nu har. Det viktiga är att den här klumpen kommer lös. Och det gör den nu. Med klumpen borta så ser man hydraulpumpen här bak. Och för att få lös pumpen så behöver man ta bort lite anslutningar. Och då kan man börja med tryckledningarna. Och det är 2 stycken hydraulslangar som sitter här uppe. Och när man har tagit lös hydraulslangarna så behöver man skruva lös de här längre sexkantnipplarna. För de är skruvad genom traktorkroppen in i pumpen. Och här får man tänka lite som ungefär när man ska på dans. Att renlighet är en dygd. Det är viktigt att man gör rent det här innan man skruvar ur dem. Så att det inte riskerar att ramla ner smuts och föroreningar i traktorkroppen. Det här är ju viktigt under hela arbetet. Rena händer och rena verktyg. Ja, och när det här är gjort, då kan man titta på om det är så att det sitter ett rör ifrån det här blocket som sitter här ner till suganslutningen. Det är inte alla modeller som har det, men om man har ett rör där, då behöver man lossa på det här blocket och lätta det en aning för att man ska kunna få ut pumpen. Och sedan har vi en gummivinkel här som förbinder pumpen med sugsilen. Och den sitter fast med klammer. Och då kan man tänka på det när man tar lös de klammerna. Man känner efter så att det verkligen satt fast. För att är det så att de inte sitter fast, då kan det bli kavitation i pumpen. Den vill alltså suga luft där. Och dit kommer vi senare. Men man kan passa på att känna så att de verkligen satt fast när man släpper dem. Och när man då har gjort det sen, släppt dem, tagit lös gummivinkeln, då är det dags att släppa på pumpinfästningen. Och då behöver man en längre insektsnyckel, 8 mm, för att komma åt. Och nu är det inte mycket att vänta på. Vi sätter fart på en gång.
Nu så. Med pumpen på bänken så är det ju dags att prata om varför en pump blir sliten. Och vad man kan göra för att förhindra att den nya pumpen slits i förtid. Och de här hydraulpumparna har ju pumphus i aluminium. Och det som händer är att aluminiumen blir sliten. Vilket skapar inre läckage i pumpen. Och det leder ju till minskad effekt. Du får alltså en sämre verkningsgrad på pumpen. Flödet sjunker. Man kanske inte kommer upp i rätt hydraultryck. Och det skapas även värme i pumpen. Och pumphus i aluminium renoveras inte. Utan då byter man pump. Men varför slits en pump? Ja, dels har vi ju det här med tidens tand. Lång och trogen tjänst sliter ut även de bästa pumparna. Och sedan har vi ju det här med föroreningar i oljan. Föroreningar och skrot i oljan sliter väldigt hårt på en pump. Och är det så att man misstänker att man har förorenad olja, då måste man ta reda på vart ifrån det här kommer. Har man något annat fel på traktorn där skrotet kommer ifrån? Men det kan även vara så att man har kopplat ett hydrauliskt redskap till traktorn. Och får man ett haveri på det redskapet, då riskerar det att följa med skrot i olja in i traktorns hydraulsystem. Så det är väldigt viktigt att man tar reda på vart skrotet kommer ifrån. Så att inte den nya pumpen riskerar att slitas i förtid. Och då tänker man ju kanske så här att ja, men jag har ju filter som tar hand om det här skrotet. Ja, till en viss del. Men i många filterhus så sitter en bypassventil. Och bypassventilen den öppnar ju om det är så att filtret blir igensatt. Och då spolas ju det här skrotet vidare ut i hydraulsystemet. Så det är att tänka på. Man bör ju då även kontrollera sugsilen. Vilket vi ska göra så fort att vi har monterat den nya pumpen. För det är ju viktigt att pumpen får åt sig olja som den ska. För sitter sugsilen igen eller att det är något fel på vägen dit, till exempel ett klammer som har släppt, då kan det skapas kavitation i pumpen. Vilket också sliter på pumpen. Och som ni ser så är det ju ganska mycket jobb med att byta den här pumpen. Så man måste vara väldigt noggrann vid monteringen så att det blir rätt. Så man inte behöver göra om det här. För det är ju både tidsödande och dyrt. Men nu, med det här sagt, så tänkte jag plocka fram den nya pumpen. Rent och snyggt ska det vara. Och det jag ska säga nu, det är det att det inte alltid är exakt likadana pumpar. Och det kan skiljas åt beroende på vilken traktor man har. I det här fallet så är pumpen som vi ska montera nu en smula längre än den som satt där. Vi kan även se att här finns det uttag för en suganslutning. Medan det är uttag för 2 stycken på den befintliga. Och det här kan man avhjälpa genom att köpa en suganslutning som har en pluggad anslutning här. Där det annars skulle sitta ett rör. Och på andra sidan, trycksidan, så har vi ett lite längre avstånd mellan de här anslutningarna än på den befintliga pumpen. Och då kan man köpa det här tryckblocket. Vilket gör att man får rätt avstånd på anslutningarna där man skruvar ner de här långa sexkantnipplarna.
Det här kan variera lite på olika traktorer. Så det kan vara att man behöver demontera för att se det här. Känner man sig osäker så finns det en väldigt trevlig kundtjänst på Olsson Parts. Dit man kan ringa och rådfråga. Så kan de hjälpa till och berätta om man behöver köpa till block och suganslutning. Och det vi ska göra nu, det är att vi ska skruva dit de här grejerna för att sedan montera pumpen. Och rent och snyggt ska det vara. Vi fortsätter på den linjen. Nu så är den här pumpen redo att monteras. Och monteringen, den sker ju i omvänd ordning som demonteringen. Så nu kommer det att bli rätt flöde och rätt hydraultryck i den här traktorn. Och man hör ju ibland folk som har skruvat på trycket lite extra när pumpen är sliten och inte orkar leverera. Och det ska man akta sig för. Man ska akta sig för att manipulera hydraultryck. För det kan leda till följdskador. Och det kan rent av bli farligt. Så rätt tryck på traktorn din. Och håll det med en riktig pump. Då blir det bra. Nu monterar vi den här. Det sista att göra innan klumpen ska tillbaks, det är att jag ska montera den här gummivinkeln mot suganslutningen. Och nu har jag kontrollerat noggrant så att det inte är några sprickor eller andra avvikelser på den. Men det ser bra ut. Och när den här är på plats så ska jag dra åt klammerna. Och de ska ju dras så att det sitter fast. Men de ska heller inte dras alldeles för hårt. Man får göra en liten avvägning. Och så fort den här sitter där så ska vi göra rent här bak för att montera klumpen. Och innan man nu monterar ryggsäcken så är det ju dags att göra rent ordentligt här. Och sedan behöver man ju limma det här. Antingen med packningsklister eller med silikon. Och använder man silikon är det ju väldigt lätt att man tar för mycket. Och då bildas det såna här korvar. Och det här, det är ju någonting som hamnar i sugsil,
filter, ventiler, andra saker. Så man ska akta sig för att använda alldeles för mycket. Samtidigt är det viktigt att det blir tätt, men ja, ni förstår. Så nu ska jag göra rent det här, lägga på packningsklister och sedan skjuter vi ihop det. Nu är det klistrat och klart. Och vare sig man använder klister eller silikon så finns bägge att köpa hos Olsson Parts. Och nu är det dags att rulla fram klumpen och sätta dit den. Och det som kan krångla, det är att den här axeln tar stopp i splinesen. Och då kan man få backa ut och vrida den en aning för att sedan försöka igen. Hoppsan. Ja, så nu så testar vi. Nu är den nästan på plats. Det tog stopp i splinesen. Och vill man inte backa ut för att vrida på axeln så kan man gå ner med en skruvmejsel eller liknande genom oljepåfyllningshålet. Och där komma åt lamellkorgen för att vrida lite. Men man måste vara försiktig så man inte skadar lameller eller stålskivor. Och det här har jag redan gjort. Så nu ska vi se. Där satt den. Och det jag ska göra nu, det är att skruva ihop allt det här. Och sen så ska vi titta på det här med sugsil. Nu så är nästan allting monterat. Det som återstår, det är hydrauluttagen. Och innan jag sätter dit dem så passar jag på att byta andningsfiltret. Det man även kallar för avluftningsfilter. Och det är viktigt att man byter de här i tid. För att det här filtret ska ju se till att luften som kommer in i traktorkroppen är ren. När man till exempel kör ut en hydraulcylinder eller gör någonting annat så sjunker ju oljevolymen i traktorn. Och då behöver det sugas in luft. Och det gör det genom det här andningshålet. Och luften behöver ju vara ren. Det är därför det här filtret sitter där. Och tittar vi här så ser vi att det är väldigt smutsigt. Och det som blir med tiden, det är att det här filtret fastnar igen. Och sitter det här igen, då kan man få både övertryck i traktorkroppen samt vakuum. Och det är ju inte bra för tätningarna. Det kan ju även leda till att man kan få lite halvskumma hydraulfel och andra saker. Så se till att byta det här andningsfiltret i tid för en bra funktion på hydraulsystemet. Och med det sagt så monterar jag nu hydrauluttagen och sedan så ska vi riva lös sugsilen.
Det var det sista röret. Och det som är att göra nu, det är att plocka ur sugsilen. Och den sitter på höger sida på traktorkroppen, längst ner. Och här har vi då sugsilen. Och en sugsil, det är inte att förväxla med ett filter. Utan den här, den hindrar grova partiklar att nå hydraulpumpen. Den här är placerad i botten på traktorkroppen. Och det är genom den här som pumpen suger sin olja. Det som händer sen på en sån här traktor, det är att pumpen trycker oljan genom ett sånt här tryckfilter. Och då finfiltreras oljan. Så att den är ren och fin när den når ventiler och annat ute i hydraulsystemet. Och ett filter, det byter man ut. En sugsil går ofta att göra ren. Och det ska jag göra med den här nu. Och om jag tittar vad vi har för partiklar i det här filtret, så ser vi, ja, nu ska vi se. Titta här. Silikon. Silikonrester. Vi har lite färgrester ifrån någon grön maskin, vad det nu kan vara. Och vi har lite sånt där allmänt skräp. Björkpollen ser jag här. Och här var det en liten sten. Och det här är ju sånt som kan ha följt med ifrån ett redskap. Att man kanske inte har gjort ren insticksnipplarna riktigt innan man stoppar i dem. Eller när man har fyllt i olja. Man kanske, ja, inte vet jag vad som har hänt. Men skräp är det här och det ska bort. Och ibland så kan man ju hitta järnfilspån och annat som talar om att det är någonting fel i traktorn eller på ett redskap. Och då får man ju söka vidare tills man hittar det. Men den här gången så ser det ändå helt okej ut. Så nu ska jag göra ren den här. Sen ska vi byta 3 stycken tryckfilter för att sedan fylla på olja. Och med filterna på plats så är det dags att fylla i olja. Och man måste se till att man fyller i rätt typ av olja. Och det är för att snabbväxlar och lameller i kraftuttag och annat ska fungera som det ska. Så rätt typ av olja. Och sen ska man heller inte överfylla. För då är det risk för följdskador. Ja, det här är ju inte den första kannan, men det är den sista. Och nu har vi rätt oljevolym i traktorn. Och vi har ju även en ny hydraulpump på plats. Och det som återstår att göra nu, det är ju att provstarta. Och när man provstartar så är det ju klokt att lyssna efter missljud. Kolla efter eventuella läckage, då man har haft upp ganska många ledningar här bak. Kolla efter läckage, lyssna efter missljud. Kör sedan hydraulfunktionerna för att få ur luften.
Passa även på att provkör kraftuttaget och kolla så att växlarna går som det ska. Eftersom man har haft att göra med reglaget här bak för att utföra det här arbetet. Och sen så är det ju bara att använda traktorn. Och ja, det blir ju inte värre än vad man gör det. Utför man ett sånt här arbete och tar det lugnt så går det rätt så bra. Och jag önskar nu er all lycka med att byta elpump. Jag säger tack för den här gången och vi ses i en annan film. Hej då!